Tjenare! Kul att se dig. Detsamma, detsamma. Hur är läget? Ja, det är bra. Vilket härligt väder vi fick. Det är väldigt... Jag tycker om den där känslan när folk ger upp. Ja. De har skyddat sig från vatten en stund och sen plötsligt tänker de, nu skiter jag det här. Det blir någon lättnad över att nu blir jag bara diblöt istället. Men du är ju så här super duper livscoach. Eller vad kallar du dig själv? Många gånger ska vi gå igenom det. Mental rådgivare. Mental rådgivare. Ja, men skillnad på det och super duper livscoach. Ja, men ett coach överlag. Hela grejen med coach. Alla är coacher. Du kan ju bli coach på 2 dagar nu. Ja, men alltså, det har egentligen inte med det att göra. Utan en coach ställer ju frågor. Det gör jag också. Men en coach får ju i själva metodiken inte ge råd. Utan den ska hjälpa dig att upptäcka på vilket sätt du ska fatta beslut. Jag ger dig ju råd. Jag kommer ju säga nej, skärp dig. Okej, jag förstår. Eller så här, ja, jag håller med dig. Eller ska vi verkligen fokusera på det där? Jag kommer ju leda mer eller styra mer. Så då tycker jag att jag mer ger mer råd. Men kan inte nu styra och leda mig lite grann nu då? I mitt liv. Så att jag har fått ett bättre liv. Givetvis. Ett bättre liv. Ett bättre liv. Ja. Och vad är det första du tänker på om jag skulle sagt till? Vad är det du borde göra som du inte gör just nu? Vad skulle du tänkt på då? Vad är det jag borde göra som jag inte gör just nu? Alltså vad är det första som du blir förknippat det till? Det första jag tänker på då är att jag borde vara mer effektiv. Att jag kan tappa jättemycket tid på massa skit. Det är det första jag tänker på. Typ så här, mobilen, alla social media, Facebook, Instagram. Och att jag prioriterar fel saker. Just det, och det händer ofta. Det tycker jag. Hela tiden då? Ja. Och varför ska du förändra det då? Det är väl det första. Alltså det, någonstans är det så här, man har en idé eller en känsla av att jag vill göra någonting annorlunda. Till exempel bli effektivare. Jag skulle alltså vilja lägga ner mindre tid på mobilen och mer tid på vad då istället? Vad skulle du gjort istället? Jag skulle vilja lägga mer tid på min underbara, roliga att göra-lista. Så det blir ju hela grejen då. Alltså, hur ska det bli viktigare för dig att göra den att göra-lista än att uppta Instagram? Att jag är ute i mitt andra liv, mobilen. Jag tänker att jag skulle hitta efter vad som på riktigt gör det viktigt för dig. Nu rimmade det så nu kanske man inte ens hörde vad jag sa. Men varför har det betydelse för dig? Det är ju coolt att bli pepp. Men jag måste hitta någonting som är mer smärtsamt hos dig. Alltså vad du förlorar på det på något sätt. Det skulle jag börja söka. För att när man är driven efter att göra någonting men också motiverad ifrån någonting. Alltså jag vill inte vara en sån person längre. När man både drivkraften till något men också blir liksom fan så här kan jag inte hålla på. Jag tänker till exempel på hur det är att ha kontakt med dig som jag har. Mm. Upplever du att du är snabb på att svara på mail? Nej, det gör jag inte. Upplever du att du svarar på alla frågorna i mailen? Nej, det gör jag inte. Och då är jag en person som har ganska lång distans till dig, eller hur? Ja. Du är den personen som jag är förmodligen den personen som du beter dig bäst emot. Ja. Säkerligen. Ja, en av dem bättre i alla fall. Ja, det, men sen kan jag säga så här, just mailen så valde jag ju medvetet. Just nu har jag valt att nedprioritera mig. Nej, men jag valde medvetet att inte svara på alla frågorna. Nej. Jag valde att sammanfatta det. Men nu kommer vi in på ser du varför vi kommer in på kärnan nu? Nu blir det ju på riktigt samtalet. Ja. Alltså så här, nu sitter ju jag ju här som en shotgun och intresserad av vad är viktiga saker för dig. Jag förstår. Ja. Att vara däremot att vara en effektiv och produktiv person eller att se dig själv som att du är en person som kan ge dig själv ett kommando och följa det. Mm. Att du har disciplin, det är viktigt för dig. Absolut, ja. Verkligen. Så då skulle jag ju säga att enda anledningen till att du hittills går med på att inte förändra den här effektivitetsvanorna är ju för att du inte har tydliga mål där förmodligen. Mm. Helt rätt. Det är för att så fort du sätter mål så kommer du se till att du uppnår dem. Så då skulle jag ju börja sätta mig ner och börja titta på vad är målen för mig när det handlar om att bli mer effektiv? Alltså hur kan jag börja mäta det? Vad är ett sätt som jag kan säga till mig själv om 2 veckor? Jag fixade det eller jag fixade det inte alls? För då helt plötsligt kommer du börja uppnå dem. Så då är det att jag vill saker men jag har inte några tydliga mål som jag själv blir motiverad av. Nej precis, för ditt nervsystem kan inte veta när jag är där. Nej. Det är så här, den kan inte säga till dig nu har jag nått det, eller nu har jag inte nått det, eller det här jag gör just nu, det är produktivt eller det är inte produktivt. Ja.
Du kan säga bara att man borde inte sitta på Instagram, för det har man hört folk som säger. Exakt, det är samma sak som folk säger, jag borde inte röka, men de sitter och röker, jag borde snusa, eller jag borde inte äta de här 10 semlorna, men så... Det har inte blivit personligt för dig. Det har inte blivit någonting som du ser framför dig. Så här gör man, det här är ett beteende för mig, det här innebär det för mig att vara disciplinerad. Då gör man så här eller så gör man inte så där. Om vi säger i det här fallet då effektiviteten. Ditt sätt att må bra på kommer vara garanterat, om du känner att du inte får särskilt mycket saker gjort, när du pratar om effektivitet, så känner du, ja, men jag får inte de saker jag skulle ha gjort. Jag sitter framför en person som är sjukt produktiv, jävlar, jag får inte saker gjort, tycker att det är jobbigt. Ja, det är sällan då som den personen bestämmer sig för att söka upp den personen igen och sitta på ytterligare ett möte, så de känner sig provocerade eller tycker att det är jobbigt igen att de är så jävla slöa eller lata eller inte får saker liksom tummen ur. Utan man sätter sig med andra människor som är mindre produktiva än dig, så du kan få höra att du är duktig. Exakt. För då får du, då någonstans har du gått över. Ah, vad skönt, jag är inte så dålig ändå. Medan jag menar ju på att det är smart att sätta sig i sammanhang med människor som får dig att känna, jag kan så mycket bättre. Inte för, du vet, inte för snabbt, för fort liksom, för då kan du snarare tappa självförtroende. Shit, jag kommer aldrig nå dit. Men fortfarande ha människor nära dig som, det är klart du kommer nå dit, men du är inte ens i närheten än. Ringer här. Ska vi lära känna bilen nu? Testa Lexusen. Jag tror att det är Ida som ringer. Jag får bara svara snabbt här. Klart, du får. Hallå, hallå. Hej. Ja. Ja, två medieprofiler som konverserar. Var det där ett kärleksfullt förhållande? Det kan vi för fan inte bedöma på ett samtal. Nej, man vet ju, du är ju mental. Du visste ju redan innan jag svarade. Du är som Henrik Fexeus fast 2.0. Du visste innan jag svarade hur hela samtalet skulle gå och hur den mentala biten skulle fungera. Ja, men du är ju också, jag tycker att du har ju ett mått av alltså känslighet för att läsa in andra människor också, vilket gör att det blir kul i samtal med dig och mig. För du läser ju lika mycket mig som jag läser dig, vilket gör att du tänker ju både på hur är han nu, hur ska jag förhålla mig, samtidigt som du också tänker på hur upplever han mig nu i det här. Och hur ska jag vara. Exakt. För att framstå som jag vill framstå. Vilket blir att det blir den här dubbel, vi två lager på bägge sidor. Vilket är spännande. Så du läser hela tiden, det finns en del av dig som läser, var det där bra nu? Eller inte. Skulle jag svarat på mejlen tidigare eller inte? Precis. Men där tänker jag så jäkla mycket på hur en stor del av jobbet är att, alltså jag är ju intresserad av att upptäcka hur du är, ointresserad om det är rätt eller fel. Förstår. Det är nog en av de viktigaste grejerna som jag har upplevt att jag har blivit bättre på med tiden. Att jag, för mig i ett möte just nu så är det helt ointressant ifall jag tycker om det eller om det borde vara, eller jag går in ganska utan värderingar. Utan bara säga, jag vill förstå den här människan så mycket jag bara kan. Ja, då var det klart med Johannes Hansen, en riktig favorit. Och skulle du vilja veta mer om den här mentala förmågan och hur du uppnår din absoluta maxgräns på det, så kan du lyssna in avsnittet i Framgångspodden med just Johannes Hansen. Ha det bra, ciao!